Vi har under den senaste veckan fått in svalare luft över hela landet och därmed haft lägre temperaturer, vilket gjort att det pratats en del om höst. Den meteorologiska definitionen på höst är att dygnsmedeltemperaturen är under 10 grader 5 dygn i följd. Och den kan som tidigast infalla den 1 augusti. Sista datum för hösten är den 14 februari och har vintern ankommit innan dess så går det från höst direkt till vår. Tittar vi då på några normala ankomstdatum för hösten med referensperiod 1961-1990 så ser vi att för västra Norrland så är normala ankomstdatum i då augusti. Och sen 1-15 september för stora delar av östra Norrland samt nordligaste Svealand. I övriga Svealand samt södra Norrlandskusten och större delen av Götaland så är det normala ankomstdatumet för hösten den 16-30 september. Och sen då i oktober för sydligaste Götaland samt längs med Götalandskusterna. Tittar vi då på några städer, när deras normala ankomstdatum för hösten är så kan vi se att i Kiruna så är det den 16 augusti, i Östersund 5 september, i Stockholm 29 september och sen 12 oktober i Malmö. Och här i år så har vi 4 stationer som har fått meteorologisk höst och det är då Tarfala, Abisko, Stekenjokk och Kattejokk som fått under då augusti nu. Men det är fortsatt svalt väder att vänta och det väntas bli fler som får meteorologisk höst då i norr. Men i söder så får vi vänta ett tag till.